Ja, är vi klara? Redo? Hej, jag heter Jimmy och är stormarknadschef här i Piteå. Idag ska jag berätta hur du kan få upp till 3% i bonus här på Coop Forum i Piteå. För att få maximal bonus ska du handla för minst 3 500 kronor i månaden. Och så ska du betala med något av våra med mera kort. Men lugn, du får även bonus om du handlar för mindre, men då mellan 1-2%. Med bankkortet kan du dessutom samla poäng var du än handlar som du sedan kan utnyttja i vår poängshop till varor, rabatter, resor. Alltså vilket svammer. Här finns ju mycket, mycket enklare sätt att göra det här på. Svåra ord, akademiker. Alltså de ska tjorva till precis allting. Tjena! Titta bara, så här enkelt är det faktiskt. Hängde ni med där? Svårare än så här är det inte. För hej, ni är ju kopiöst bra.